det inte är världens blankis så är det förvånansvärt lätt att åka. Det är både lite styrande som är med, men det är ingen som har några problem med detta idag. Här är ledarna, Tina och Emanuel. Och jag är faktiskt körkar fast jag nu är först. Personer, vindkraftverk i bakgrunden. Längst bak där åker Brunflo och Mats var nya killans tjej. Det går fint. Just nu har vi medvind, men så.